Sverige har fått allt starkare kritik för att gängkriminella rör sig över gränsen från Sverige till Danmark. Nu visar det sig att många av de här kriminella ungdomarna redan har haft kontakt med socialtjänsten utan att de har kunnat stoppa kriminaliteten. Ja, Simon, vad är bakgrunden till det här? Ja, här bakgrunden är ju då att Danmark har blivit allt skarpare i sin kritik och bland annat har justitieministern Peter Hummelgård talat om barnsoldater som kommer över gränsen och nu har då Sveriges Radio gjort en kartläggning av de här personerna och kommit fram till att hälften av de här som man har kartlagt har varit föremål för socialtjänstens ingripande genom LVU, då alltså lagen om särskilda bestämmelser för vård av unga. Så på något sätt har man gripit in, man har placerat dem kanske från sina föräldrar eller så, så att man, man vet att de här Problemen har funnits, men man har inte gjort någonting och det är väldigt, väldigt pinsamt. Och vad visar allt det här? Ja, det visar ju att samhället är, ja, saknar handlingskraft. Att man, man vet vilka det är som skapar problemet och vilka problem som finns, men man har inte gjort egentligen någonting som fungerar, utan de här fortsätter att begå brott i Sverige och nu också i Danmark. Då. Och skulle det kunna finnas en enkel lösning på det här? Ja, jag, det jag tror att det finns en väldigt enkel lösning och då, det behövs enkelt, helt enkelt att lagstiftningen förändras så att man kan utvisa de här personerna då. Och då ska man inte bara utvisa de här personerna utan också deras familjer och då skulle man ju ganska snabbt bli av på, med problemet. Särskilt som man uppenbarligen vet vilka de här är. Så det finns en enkel lösning, det gäller bara och att det finns politisk handlingskraft. Tack så hemskt mycket Simon! Och vad tycker du? Vilken lösning tycker du man ska göra? Ska man låta det här fortgå? Eller ska man ta in med hårdhandskarna? Skriv jättegärna i chatten! Och tycker du att vi gör ett bra jobb här på Frihetsnytt, se då till att bli betalande prenumerant så att du även kan få läsa de extra intressanta låsta artiklarna som belöning. Eller om du helt enkelt vill skicka en villkorslös gåva. Och tack till alla som redan har bidragit. Tack!